Hejsan, hejsan och mycket välkommen till Svammel. Idag står jag här utanför Café Opera mitt i Stockholm och ska gå på guldkampsutdelning och se vilka som får pris för de bästa kvinnliga och manliga kändisfrisyrerna i år och vem som har gjort mycket för frisörbranschen i Sverige i år. Och det är Mikael Bindefeld som har samlat en massa folk här på Café Opera och jag ska in och träffa allihopa. Babsan, vem tycker du är den snyggaste kändisfrisyren i hela Sverige? Ja, det måste ju vara min egen naturligtvis. Jag lägger ner många timmar på min frisyr. Och då... Hur skulle du vilja beskriva din frisyr? Pineapple look. Det är det. Ananasmänniskan nummer ett. Det var ju det Martin Timell kallade dig. Men du fick dela ut priser i alla fall. Vem tyckte du skulle ha vunnit ut alla kandidaterna? Jag skulle ha vunnit, självklart. Vad kallas frisyren du har idag? Rätt. Den kallas helt rätt, helt enkelt. Rätt. Vem tycker du har varit kändisfrisyr? Silvia. Drottning Silvia. Det är Alba nu. Han är ett bra frisyr. Vad tycker du om vinnarna ikväll? Var de rätt? Ja, jag blev väldigt rörd av hon som vann guldkammen. Hon var så söt, så jag började gråta. Är du stylad eller är det din egen idé? Nej, det är min egen idé. Eller idé, det är inte så mycket att göra. Okay. Bara lägger åt sidan. Det är lite så här ovanligt mot vad du brukar ha. Ja, det är väldigt rak kan man väl säga. Det är det? Ja, och kladdigt. Stackar Bo, är fin i håret. Då är man raka i könshår och sånt där. Det måste man ju trimma. Man måste ha en liten trekant chic och fint så där. Och lady shape på benen. Ja, absolut. Ja, jag brukar köra mycket med att pilka också. Ja, och det är stil och klass man ska ha. Ja, raka och ben. Och det är slemmet som blir kvar när men håren faller av från benen. Det blir smälter ju upp så här, blir en stor klump. Så här kan man göra små lergubbar. Man kan liksom skapa små istället för modellera och så här, så kan man gegga ihop små figurer som man kan ställa i köksfönstret så här, bredvid pelargonierna. Jag tycker att den naturligaste frisyren är den vackraste. Allt som är tillgjort och konstigt. Men jag är lite konservativ av mig där naturligtvis. Det var ett bra komplimang där från Lennart, Camilla. Ja, verkligen. Du kanske vinner nästa år då alltså. Ja, vi får se. Jag vet inte. Lite gelé och så. Ja. Det är jättesnyggt. Tack. Ja, varsågod. Min frisyr är cirka 2 månader gammal. Jag gillade Kajos frissa faktiskt. För att... Jag är så van att se hennes långa hår och hon är jättefin i det. Och sen idag kom hon med kanonkort. Jag tyckte hon var jättehäftig. Var det Mikael Bindefeld som hade stylat dig idag? Ja, det var Mikael som hade gjort det här idag. Mm. Mikael Bindefeld, du har ju ordnat hela den här festen här ikväll. Vilken är din favorit av de svenska kändisfrisyrerna i år? Jag tycker Lena Olin är ett jättebra val. Så det var den värdiga vinnaren? Absolut. Ja, Lena Philipsson har ju lite annorlunda frisyr, vilket är rätt tycker jag. Dr. Alman står också för någon typ av rätt frisyr med lite dreads och sådär. Jag är väl lite mer på väg att ha en klassisk frisyr. Jag tror att det är det som kommer hända, att det kommer vara mer klassiska klipp och den här hippietiden är förbi. Så att... Tycker du att Lena Olin var den värdiga vinnaren utav alltihopa? Var är din favorit? Ja, det tycker jag. Jag tycker hon är väldigt vacker och klassisk och just håret är fantastiskt. Fast det gäller nog att ha en bra hårkvalitet där också, så att alla kan väl inte se ut som Lena Olin bara för att man har långt hår. Lenas hår ombesörjer jag på det sätt som hon själv behöver, så att hon har själv skapat sin frisyr och jag underhåller det när hon är hemma i Sverige. Ja, då har varit på guldkampsutdelningen på Café Opera i Stockholm och träffat alla kändisar och sett vilka de snyggaste kändisfrisyrerna i år är. Och nu ska jag... Oj! Jag ska tillbaka till studion och träffa min gäst Ingela som är fotomodell.